Hejsan, Tobbe här. Det är den 6 december och jag tänkte ta en titt på VIX. Först så tittar vi på den amerikanska S&P 500-terminen. Vi ser att nivån är något högre. Den där ska inte stämma, det var i morse. Den är ytterligare en bit högre. Jag punkterade även igår kväll att det här ser positivt ut för en vändning. VIX då, det implicita volatilitetsindexet. Vad kan vi, eller vad förväntar sig marknaden för volla den närmaste tiden? Det som är intressant här, det är att VIX har noterats på en extremt låg nivå under lång tid. Och det är ju intressant. Och vi vet också att vändningarna upp brukar komma från den här nivån. Och jag har hintat ett tag för att passa upp nu när det här klustret av medellånga och långa medelvärden ska tas ut. Och det gjorde det här om dagen. Det som dock är intressant, det är att när det brukar ske så här och även tidigare, så brukar nervositeten tillta ganska drastiskt, åtminstone under någon eller några dagar. Däremot igår och i förrgår så ser vi tendenser till att det inte är någon större panik, utan snarare tvärtom, det är faktiskt ganska lugnt, och den här nivån kring 15 upp mot 2022, om det inte sker några dramatiska såna här rörelser, så är det en ganska behaglig nivå faktiskt. Och det ska bli väldigt spännande att se vad det här ger. Det vi inte vill se, det är att VIX sätter igång och drar iväg dramatiskt. Men om det inte gör det, så tycker jag att det här ser ganska positivt ut faktiskt, måste jag säga. Ännu mer positivt om jag hittar stoppknappen.